Sådär, Siri och jag ska spela in mukbang igen, som vi gjort några gånger innan. Så vi kör mat från Max och Kitchen. Jag köpte bara fyra, för jag köpte upp Max också. Ja. Men, kom, de har glidit. Alltså, vi måste fixa det här. Tillbaka från allt kaos i början. Hoppas inte kameran välter fler gånger. Nu ska vi visa vad vi har köpt på Max. Vad var det du tog på för sushi där? Jag tog husets mark från Sumo Sushi. Min favorit är egentligen panko, men den går bara att ta 8 bitar på. Och den är mycket dyrare. Men den är mycket värre. Ta panko om ni inte har smakat den på Sumo Sushi eller Sumo Kitchen. Mm. Och så kolla Siri vad hon gör med sina pinnar. Jag kan inte riktigt äta med pinnar, så jag har så en tofs och sen... Alltså det funkar så bra, det är faktiskt mat. Ni har en tofs och så snurrar ni liksom själva förpackningen. Och sen sätter den alla. Life hack. Här var det dipper, Benjamin och Green Garlic and Osiris. Yes. Jag blev skitglad, för jag trodde att det var mitt wellnesskott. Men jag hittade det här nu och unicornen. Den var jag liksom för att den tappade bort. Du sa att den var jätteful och ändå sliten. Ja, jättefin. Nej, den är jättefin. Men kolla, den har blivit helt så här, alltså äcklig liksom. Den är inte så fräscht. Nej. Den har blivit från mina jeans. Ja, den är blå. Så den ser inte så fräsch ut längre. Sen på Max köpte jag även en cheeseburgare. Fast jag lade till bacon och tog bort dressing och sallad. Ja, det går. Beställde du en liten pommes? Ja. En pommes. Ketchupar, mellan frites, sådana här chicken nuggets, och så köpte jag en fix chicken nuggets och en dricka. Och kolla, vi tog sådana här Osiris plan. Vi kan lägga vår ketchup där. Spillde ju hela baksidan. Ja. Och just det, vi ska svara på rykten och frågor. Så vi har skrivit på Instagram. Undra, hade vi fått mycket? Ja, faktiskt. Mest frågor typ. Några rykten. Ja, alltså jag menar, jag viskar inte så många rykten. Nej. Det var ju såhär, såna. Turban. Men jag gav dem. Ah, där. Jag såg hon dra. Ska vi börja med meritpoäng, för det är så många som frågar det. Jag har 246, tror jag. Vi har 235. Så det är skitbra. Ja, vi har ju 600 gånger vilka linjer vi ska gå. Men jag har i alla fall sökt in till ekonomi. Jag har inte åkt söka, men jag ska söka till samhäll. Och samhäll. Ja, jag valde i alla fall ekonomi. På mina två första val, fast två olika skolor. Och sen valde jag samhäll på tredje valet. Jag valde... Eller kommer välja. Ja, jag kommer välja. samhäll. Sen ekonomi. Någonting, jag vet inte. Och sen samhäll på en lite annan skola. Men jag vill bara gå samhäll, så jag vill hellre gå ekonomi än samhäll och beteende dock, tror jag. Vad är en samhäll och beteende? Jag vet inte, alltså. Typ som ekonomi, men... Coolt. Jag har ingen aning, jag kan vara samhäll eller alltså, helt ärligt så kan jag inte så mycket om ekonomi heller. Jag bara känner att jag vill gå det. Ja. Här är då ett rykte att ni gillar samma kille. Och det gör vi inte. Inte alls. Nej, det gör vi verkligen inte. Siri har en kille. Ja. Så det har varit lite konstigt. Och det är Matillas typ och allt. Nej, alltså vi har jätteolika typ och så. Ja, vi gillar liksom olika. Ja, alltså det är verkligen jätteolika. Vi har aldrig gillat samma kille. Nej. Alltså jag fattar inte hur man kan göra det. Eller såhär, alltså hur två så här nära vänner kan typ satsa på samma kille. Alltså det blir jättekonstigt. Ja, typ tävling. Ja, man bara ja. Mm. Roliga saker man kan göra med vänner. Alltså det är typ jättesvårt. Ja, att gå på vintern liksom. Men man kan typ bovla på vintern. Ja, precis. Jag tänkte också, och sen om man är många kan man köra typ lysiker. Ja. Jag gör alltså. Eller typ något sånt. Det finns ju inget att göra på vintern. Sommaren kommer ju vara mycket lättare. Alltså på sommaren kan man ju tälta och sånt. Ja, jag fattar inte riktigt. Jag försökte läsa vad det stod. Men det, Matilda är fett kort och Siris very long. Good English. Jag är inte very long.
Jag är väldigt kort. Jag är typ 1,64, 1,65 någonting. Jag är typ 1,52, 1,53, så jag är väldigt kort. Men Siri är inte fett lång eller vad det var. Very long. Fett very long. Bra, good English. Japp. Det var det också. Jag såg då den. Jag brukar vara helt glad efter det här. Namn på TikTok. Jag vill säga ditt namn. Jag heter Siri Opdal LOL. Typ, tror jag. Coolt namn. Jag heter Matilda Bajin 4, som jag har sagt 1000 gånger. Jätteorättvist, för Siri kan vara live, men jag kan inte det. Och jag har 1000 följare. Jag har typ 1028 följare. Hon har haft längre. 1000 följare än mig. Och jag gjorde liksom, jag har gjort ett nytt konto också. Så det är inte ett gammalt konto. TikTok kanske inte gillar dig bara. Nej, antagligen inte. Elakt. Ja, elakt. Ska jag kolla? Och jag har gått om med chicken nuggets. Jag har inte ätit det på skitlänge. Ja, vad skitgott. Den här är väldigt rolig. Piercing i tungan eller naveln om ni skulle välja. Jag skulle välja naveln i så fall. 100%. Ja, jag med. Ja, jag hade inte kunnat ha en piercing i tungan. Nej, alltså fy vad fult det. Jag tycker inte så mycket om piercings i ansiktet alls. Alltså så här, det kan passa vissa. Det kan jag säga, men det är ytterst få tillfällen tycker jag. Jag hade inte kunnat ta piercings i ansiktet någonstans. Jag kan bara ha typ öron, men ja, är det enda jag vill ha. Öron inte mycket annat. Nej, men alltså näsa, alltså nej. Nej, det är verkligen inte fint. Nej, det enda som kan vara fint var på vissa, typ om det är en liten ringel, typ en pytteliten diamant. Ja. Jo, men det beror verkligen på hur vilket stilen har. Har. Och ja, stil, typ. Ja. Nej! Ja, det är jättemånga som har skrivit rykten om att vi är typ skitjobbiga, stela och massa sådana saker. Och typ dryga och sånt har de skrivit. Och jag kan beskriva Matilda, hon är jag vet inte vad jag är. Jag kanske upplevs som jättedryg, det har jag ingen aning. Nej. Men Matilda gör inte det, jag tycker inte hon är dryg och inte stel och inget sånt. Så. Jag tycker, alltså, jag vet inte riktigt, men jag kan vara typ lite stel. Alltså, bara att jag är väldigt blyg när jag träffar nya människor. Jag vet inte. Men du är verkligen inte dryg heller. Jag är extrovert. Ja. Du är verkligen inte blyg. Nej, jag är väldigt extrovert. Så. Som jag önskar jag var, men jag är verkligen inte det. Jag önskar jag var lite mer introvert än vad jag är. Det kan vara lite såhär hemligt, såhär secret. Såhär, ingen vet riktigt vad jag gör. Jag vet alldeles typ vad jag säger. Det här var till rykte att ni är de populära tjejerna. Och det skulle jag inte se mig själv som. Nej, i alla fall. Nej, inte jag heller. Alltså, speciellt att hela vår klass är liksom, alltså jag tror inte ens någon vet att man ska gå på skola. Nej. Alltså det är liksom så. Men jag skulle inte säga att jag är så jättepopulär. I alla fall. Inte jag heller. Fast alltså, jag har väl fler vet ju vem du är än man vet som jag är. Nej. Men jag vet vem du är. Men jag kan dock typ tro att om de vet vem du är, och så vet de, så vet de vem jag är. Ja, precis. Och om de vet vem jag är, så vet de vem du är. Jag tror att ändå många vet liksom vilka vi är kanske. Eller jag har ingen aning. Men inte så populära liksom. Nej. Inte så att jag liksom. Nej, alltså jag har inte 100 vänner. Inte jag heller. Fast du är mer vän än jag. Nej, men du är såhär, alltså du har lättare att träffa människor. Ja, men alltså du kan liksom ha någon som du inte träffar någon gång och som träffar den personen. Ja, jag kan liksom, jag är inte så blyg med mig. Ni kommer alltid sent och skolkar i skolan. Nej. Nej, alltså det gör vi verkligen inte. Mm-mm. Vi är perfekta. Mm. Nej, men alltså det var ju en liten tid typ. I typ 7:an. Där man tyckte det var så här coolt och man bara, oh my god, ska vi verkligen gå på den lektionen? Ja, gangsterperiod liksom. Ja. Tror du man var coolt alltså? Men så är det inte längre. Eller vadå alltså? Nej. Vi kanske kommer typ så här 2 minuter sent någon gång. Och jag kanske gör det på morgonen ibland. Alltså frånvaro vi får inte ens. Alltså jag har typ inte åkt det på ett år. Om inte jag har glömt typ sjuka med mig. Men
Alltså det är helt ärligt jättetöntigt och skolka och komma för sent varje lektion. Alltså så att inte bry sig om skolan tycker jag är typ så här lite töntigt. Ja, fast det beror också på typ ja. Hur de gör det. Alltså de gör det så här och bara och försöker visa upp det och så här mm. Då är, om man liksom håller det öppet liksom bara jag ska inte gå på den lektionen, jag orkar inte. Typ så. Det kan jag uppleva liksom är lite så här. Ja, men det kan vara liksom andra grejer. Ja, om man liksom mår dåligt av att vara i skolan, då är det ju absolut inget töntigt. Nej, ska man ju... för då är det så här. Men då ofta så blir det inte, och så märker man ju det. Ja. Och så här, om personen inte är i skolan för andra grejer. Ja. Hur många killar har ni haft? En. Noll. Seriöst. Ja, men alltså man hade ju dem på dagis med det liksom. Ja. Nothing special. Men det är ju verkligen, alltså jag vet inte, jag bara känner att jag aldrig kommer få någon, så jag kommer att gifta mig med en hund typ. Nej, men du vill ju ha någon, så det är bara haffa man till. Alltså det roliga är att jag bara 0-0 nu, kolla på mina videos. Vad tycker ni om Stockholmsilen? Jag tycker att den är fin på vissa nivåer. Alltså det beror på, alltså det beror verkligen på, jag tycker att den är fin. Men, alltså... Det är vissa grejer som jag verkligen inte gillar med den. Fast vi är ganska olika där. Mm. Vi har ganska olika stil. Så. Jag tycker alltså, såhär, inte det är så snyggt att ha... Alltså såhär, kjol och strumpbyxor tycker jag är fint. Ja. Men sen kan det typ vara såhär, för mycket att ha typ moonboots, skönstrumpbyxor och kjol och massa sådana saker tycker jag är såhär. Det tycker jag inte. Ja, men boots gillar jag inte så mycket. Nej, men jag tycker att det är fint att ha det här slitna stilen tycker jag. Alltså såhär... De här lite lakan tröjorna och typ lakan grejerna lakan. Tycker jag. Alltså de är mer typ lakan material, de är inte stretchy material. Du vet sådana här typ fladdriga tröjor och sånt. Jag fattar inte. Och typ fladdriga klänningar. Ja. Så här lager ut typ så här. Som en kjol fast en tröja. Sådana tycker jag. Men det beror helt på hur man liksom klär sig upp i det. Du menar sådana var lång och så på typ? Ja. De är fina. Men det beror helt på Stockholmsidan. Jag tycker att det kan vara fint bland och jag tycker att det kan vara fint vissa. Ja, men. Men jag tycker inte alltid om det. Nej, verkligen inte. Alltså vissa går verkligen såhär all in på den där stilen och det kan bli lite för mycket och såhär. Nej, alltså det kan verkligen vara fult och det kan verkligen vara snyggt. Så det är jätteolika. Alltså jag brukar ju ha så kjol och sånt ibland. Men jag vet inte riktigt, alltså jag har typ olika stilar. Oj, fint hår blev det. Ja. För ibland har jag såhär, så typ idag hoodie och bara kostymbrallor och ibland har jag liksom kjol och sånt. Så det är väldigt olika. Hur tänker ni kring att ta körkort när ni fyller 16 år och rätt snart tänker jag? Jag fyller 16 om mindre en vecka så och jag ska börja övning, jag får börja övning köpa direkt för vi har redan gått en kursen. Så det ska väl bli kul. Ja, alltså jag vet inte vad jag ska göra. Jag fyller liksom i juni så jag vet inte riktigt. Om jag kommer börja övning köra direkt. Alltså det känns så här, ska jag hålla på och övning köra hela min sommar eller? Och sen känns det så här, alltså jag får inte ta körkortet förrän 18. Jag kommer inte ta ett, nej, 2 år för mig att lära mig köra. Nej, jag vill göra det för att det kommer vara typ kul och köra bil. Du kör moppbil. Ja, jag kör ingenting. Ja, bilar och moppe. Men det ska bli kul och jag tänker typ att jag kanske ska ta automat för det är ingen mening att ta manuell. Va? Skojar du med mig? Nej. Ska jag ta automat? Jag vill typ göra, ja. Nej, nice, seriöst. Jo, ja. Jo. Fattar du vad drygt det kommer vara? Men du ska hyra eller låna någons bil och sen bara är det manuell alltså, och så kan du inte du köra den. Men alla bilar är typ automat och alla som gör så är typ automat. Så det är så här. Nej, mammas bil är inte automat. Nej, men jag kommer köpa en automatbil så... Ja, jag kommer köpa en automat men jag kommer inte ta automat. Jag kommer ta manuell. Men jag kan ju ändra bil vägen. Ja. Men jag tänker typ just nu att jag vill ha automatkoppa. Ja, det är ju så. Ja, vi har ingen, vi har bara automatbilar så det blir också krångligt övningskör. Ja, det blir det. Att Siri ska gå estet, det ska jag inte. Om jag hade gått i Göteborg eller något sånt, då hade jag typ... Ska inte du ha den här? Jo, men inte just nu. Jag häller upp alla är nära. Jag hade kunnat gå estet om jag hade bott i typ Stockholm eller Göteborg. För att alltså, jag har gått då på någon så här jättebra skola. Fast den är estet.
För att jag tycker det är kul att sy, och jag tycker det är kul att måla, och jag tycker det är kul med alla kreativa saker. Jag målar ju på fritiden och syr ibland. Mm, jättebra på fritiden. Måla. Nej men, jo. Jag tycker det är kul sånt. Hon är verkligen bra på att måla. Nej men, eller jag, alltså jag tycker, nej, det gör jag tycker det är helt okej på att måla, jag tycker inte jag är dålig. Bra. Jag hade ljugit om jag sagt att jag tyckte att jag var världens sämsta målare. Jag kan måla när jag verkligen försöker. Fast det är inte världens bästa heller liksom. Men herregud alltså. Tror du att du kommer måla som Picasso eller? Ja precis. Såhär, Sirius bästa målning och bara wow. Alltså, ja det var inte världens bästa, det var inte Picasso liksom. Nej, har ju lite högre krav då. Mm. Nej, men jag har faktiskt några målningar på mina, alla mina målningar på mitt rum är... Jag har själv målat och typ i vårt hus har vi några målningar och målat och sånt. Mm. Men jag hade kunnat gå i stället om jag hade bott i någon annan stad där det var bättre skola, typ så här, att få sy klänningar av Ikeas påsar och sånt hade jag typ tyckt var jättekul. Mm. Så ja, men nu ska jag inte gå det. Mm. Om ni får 100 000 kronor, vad gör ni och vad köper ni? Mm. Lägg in dem på aktier. Typ fy vad tråkigt. 90 000 på aktier. 90 000 på aktier. Mm. Och 10 000 till mitt kort. Och köpa, jag vet inte, när jag vill ha något. Alltså jag vet inte vad jag hade gjort. Jag hade köpt en bil. 100 000. Ja. Alltså så det finns, jag vet inte om man kan få en fin bil för 100 000. Jag tror, jag vet inte. Mm. Men jag vet inte faktiskt vad man hade gjort. Alltså det är liksom orimligt. Man har liksom inte tänkt på de pengarna. Jag hade lagt ut någon tack. Kör. Alltså det är det tråkigt som fick. Man hade väl gjort det såklart. Men alltså jag kan svara något lite roligare kanske. Jag hade slösat alla pengar på att köpa choklad och chips. Ja typ. Jag hade lagt, jag hade gett alla till mina följare. Gett 1 krona till alla som är följer mig. Ja. Är det ingen av oss så bara, jag ska ge till, lite till min familj. Mm, men det gör jag när jag, mina pengar har gått upp i värde. Mm, jag gör det. Jag vet inte vad min mobil är. Alltså ser du hur det ser ut här vid mig? Men ser du, kolla hur mycket sånt här. Oj då. Jag kan liksom inte ta bort det heller. För jag har ju börjat min hamburgare när jag inte har suttit klart mina chicken nuggets. Att alla saker Matilda köper från ställen får dina föräldrar betala för. Nej, det är verkligen sånt. Och jag blir så ledsen när man tror så här. Nej men, jag, alltså, jag köper inte så mycket grejer. Jo. Eller, alltså, jo men jag har faktiskt blivit bättre. Mm. Alltså, men köper jag allt själv typ? Jo men jag köper allt själv. Jag köper liksom min mat själv, min bensin eller diesel betalar jag helt 100% själv. Och jag har alltid gjort det med min mopp också. Det enda moppen fick jag. Men det var typ så här. Alltså det har de alltid haft så här. Om man vill liksom ha typ en moppe. Eller alltså alla barnen har fått frågan om de vill liksom ha det. När de fyller 15 typ. Mm. Så då fick jag det. Men jag betalade ju bensinen till den också själv. Och sen betalar jag moppebilen helt själv, 100% själv, försäkring och allting. Och alla mina kläder betalar jag själv eller fått samarbete. Mm. Jag betalar till och med mitt lördagsgodis själv. Ja, jag betalar också. Nej. Jag får pengar ibland. Om jag liksom, ja, det gör. Mm. Men jag köper kläder och sånt oftast själv. Mm. Får ju sponsringar av mina sponsorer och mamma och pappa alltså. Hur skulle ni beskriva eran stil? Hur skulle ni beskriva min stil? Jag menar såhär, vad har jag för det? Mm, alltså jag vet inte. Nej, jag menar, typ en blandning av Stockholmsstilen. Ja. Med tanke på typ din väska. Och typ lågmedel jeans har jag väldigt ofta. Och hur den är propp för. Ja, med tanke på den här väskan för den är lite Stockholmsstil. Mm. Skulle jag säga. Ja, det är. Jag tycker den är jättefin, jag också en svenska. Mm, jag älskar den. Sen har du väldigt mycket koftor och det är ganska Stockholmsstil tror jag. Mm. Men det är ju två olika Stockholmsstilar. Ja, men hon har den med coolare Stockholmsstil, inte den här fina. Nej, jag har den liksom med street Stockholmsstilen. Ja, men det skulle jag faktiskt säga. Mm. Och du har... Min stil är riktigt fin.
Vad sa du? Din stil är väldigt fin. Tack. Din också. Och vi är väldigt olika. Jag har liksom inte, eller jag har typ kunnat ha din stil, men inte färgen ofta. Alltså jag gillar mycket färg. Jag gillar liksom lila, blått. Det var någon som kommenterade. Då kanske jag borde ha lite mer färg. Men du har varit vissa färger, så den blå trän tyckte jag var jättesvår. Men jag har börjat fastna över blått och grönt. Alltså helt plötsligt, i min medlade har jag tydligen beställt 2 gröna mixer och en grön hoodie. Ja, men mina favoritfärger just är typ blå, grön och rosa och lila. Den här. Det var typ alla färger. Den blå, lila. Grön, rosa, lila och röd. Nej, inte orange. Inte orange. Men du har väl, vad har du beställt? Alltså du har typ blandat också. Men jag vet. Så är vi tillbaka. Alltså det är ingen, det är typ lite blandat också. Alltså jag vet verkligen inte hur man beskriver min stil. Nej. För jag skulle inte säga att jag har 100% Stockholmsstil. För det är verkligen inte min, alltså det här är ju verkligen inte Stockholmsstil. Alltså det här är ju verkligen typ. Är någon som vet vad jag har för stil? Ja, ni kan ju kommentera vad ni tycker att vi har för stil. Och det är när jag har sett upp, om ni är på YouTube och Instagram. Du har ju sett mer om Matilda, men alltså ändå. Man ser ju lite på din Instagram. Ja, på min Instagram har jag väl ofta liksom min stil. Jag har ju någon Stockholm bild typ också. Så jag vet inte, alltså såhär. Jag har Göteborgsstil kanske. Jag har inte typ Malmö. Malmö-stil. Nej, jag vet faktiskt inte vad jag har. Jag har Karlskrona-stil. Ja, jag har Siri-stil. Fy vad tråkigt. Ja, jag har Matilda-stil. Sa jag inte det innan att jag har Matilda-stil? Det var. Då tänkte jag bara i huvudet i så fall. Fattar vad coolt att du sa Siri-stil. Men jag tänkte såhär, bara, jag har typ Matilda-stil. Det är typ min egen stil. Ja. Nej, alltså på riktigt, jag har verkligen basic-stil. Basic-stil har jag. Vad köper ni era hoodies och tröjor behöver tips? Jag köper det på typ ofta second hand. Jag gillar att köpa second hand kläder. Ja, det är ju kul för dig. Ja, jag hittar också typ alltid när jag är på second hand. Och det kostar typ 20 spänn här på vår. Köp inte på min. Nej, men det är verkligen, alltså det är typ enda second hand vi har och liksom. Ja. Så det är så många folk där. Men det är, man kan hitta väldigt mycket av din stil där. Av min stil. Jag hittar ju då min fantastisk, jag älskar min väska. Just det, du kan ju berätta klart. Den här kostade då, den ser ut så här. Och det är typ det märket. Det är, den är typ äkta typ läder. Alltså det är dåligt tror jag på äkta. Ja, då har du ju köpt. Nej, men det är second hand, så den är jag redan köpt. Så jag köpte bara den, så det är liksom mitt sådana sak. Och sen är det typ massa fickor och så här massa dragkedjor. Det är jättebra så här metallig sak. Och den kostar då 99 spänn för mig. Och värde 3000 typ, egentligen. Det var ju verkligen fan. Och jag köpte upp den där koftan. Gillar att du försökte såhär sälja in, men det var jättebra. Den var med det. Inget samarbete. Jag köpte själv för 99 spänn. Nej, men jag köper second hand oftast. Jag köper inte så mycket kläder längre. Men second hand, Sara typ gillar. Alltså jag älskar Mad Ladies kläder. Det är typ hela min garderob, Mad Lady. Speciellt byxorna. Jag lyssnade på byxor. Vi skulle bara ge tips om tröjor. Men hoodies, den här hoodien är från Mad Lady. Och den älskar jag. Mad Ladies hoodies är verkligen fint på honom. Asos. Ja, Asos har jag ganska mycket tröjor från. Jag brukar ens använda Chiquel typ. Alltså, jag visar upp det mesta på YouTube liksom. Ja. Nu har jag sett vad jag har mina flesta tröjor ifrån. Shein har ganska bra typ. Linnen har jag mycket från. Ja, men jag har typ någon stickad tröja från Shein som är ganska bra kvalitet. Men det är väldigt olika. Jag skulle tipsa om att gå till en singel. Man vill ha. För jag vill ha liksom kläder som ingen annan har. Ja. Vilket liksom, har ni sett någon ha sån här kofta typ med det här mönstret? Jag har inte gjort det. Jag har inte gjort det. Och nu lät jag bitchig, nu kanske någon tror att jag är bitchig. Nej, det tror jag inte. Så, det var allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Om ni har kollat hela vägen hit får ni kommentera den här. Fan noll kommentarer med den emojin sen. Och du får gärna kommentera om ni vill ha Siri med. Eller nej, jag har inte redan på sen. Wow. Tänk kommentera ingen.
skosa. Det kanske alla vill ha fler videos med dig, men det kanske inte är någon som orkar. De är inte så hemligt om mig, de vill inte bara öppna med. Nej, de vill säga bara, alltså, vill jag ha med Siri, men jag vill inte säga det till Matilda. Så här, precis. Så det kanske inte var någon som vill säga det. Ja, det är därför de ingen skriver. Nej, men jag vet att de gillar dig för de vill skriva det. Men vad vi ska göra då? Ja, ni får gärna kommentera vad vi ska göra i nästa mukbang då. Ja, det blir mukbang, det är det. Ja, just det, mukbang. Fast det var någon som skrev att vi kunde göra typ den här sminkrutin tillsammans. Ja, det kan vi väl göra. Så det hade man kunnat göra. Min är klart för 5 minuter. Vill du ha den här? Jag orkar inte. Kan jag smaka den? Den var inte så god. Om den är god, du har ju tagit bort allting. Den var ju torr typ. Nej, usch, hur fan jag ska göra. Mumsigt. Ja, om ni gillar videon får ni gilla. Så ses vi nästa. Puss. Hejdå.